inga reaktioner från något av lagen när han går omkull. Melker Hajer. Melker Hajer spelar och där har vi 1-0. Han håller sig framme där. Filip Olsson. Ja, han var lagets bästa målgörare förra säsongen. Bra boll. Här kommer Ailton. Ailton tittar upp och dribblar. Och spelar. Och det är mål! Den stöts in till slut av Daniel Paulsson. Amer Kadura har kapitulerat. Titta som han dribblar här med Viktor Wihlstrand. Gör bort honom fullständigt. Och Kadura kan inte stå emot. Vad händer där nu? Nu är det en spelare som är liggandes i Örgryte. Och här kan det vara ett rött kort på gång. Om domaren dessutom har sett det. Robin Hovsö. Det skedde väldigt långt ifrån bollen. Det är långt till vänster här i bild. Och så faller Haglind Sangré. Och det är ett rött kort till Robin Hovsö.